Jävlar! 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 Vad gör han? Nej! Det är bara lite läskigt. Han är helt galen. Han är inte riktigt klok. Nej. Jag ska kolla om han fortfarande är kvar. Det var riktigt läskigt. Helvete vad han kör fortfarande. Vad fan hände? Han är helt jävla grej. Kolla nu, jag vill skjuta lite på honom. Vad händer nu då? Vad händer nu? Jag bara försvann då. Ja, det är bra. Det är riktigt bra.